Hallå på dig spiskikare, då blir det snabb och enkel vardagspasta som är både gräddig och god. Precis, en riktig goding som är både busenkel att göra och väldigt trevlig att äta. Så är man sugen på någonting gräddigt, någonting såsigt och någonting gott, ja men ta och testa laga den här rackaren då. Och hörni, gå gärna in och följ mig på Instagram där jag delar med mig av massan av spännande. Den här vardagspastan är en goding helt enkelt. Och du slänger lätt ihop den här rätten för under 15 minuter. Just precis, jag kallar den här för en gräddig zucchini och baconpasta. Det du kommer behöva är såklart lite vitlök. En schysst pastasort, jag använder mig av tortelligoni. Lite bacon eller pancetta, någon kvist timjan, torkat funkar här med. Lite grädde va, och såklart zucchini. Vi kommer börja med att langa fram en stekpanna och köra i den tärnade baconen där i. Jag började i en kall stekpanna och höjde sen värmen till medelhög för att liksom rendera eller smälta fettet. Och medan den jobbar huttar vi på en kastrull med himmelsljus på plattan och kokar upp det. Och sen så saltar vi såklart där. Efter så rullar vi fram en zucchini och delar den igen. Och sen tar vi av mittbiten och skivar ner det. Och sen samma sak med de andra bitarna. Detta gjorde jag mest för att det var lite mer estetiska och såg lite vackrare ut tyckte jag. Hoppas du håller med om det. Hur som helst, då skivar vi upp vitlöken och när baconen sen börjar få lite fint färg så är det dags för att kasta i pastan i vattnet och låta den, ja men, koka enligt förpackningen. Men gärna en minut mindre. Jag återkommer om varför om en liten stund. Sen tycker jag att de fina zucchini-skivorna får åka i vitlöken lika så. En kvist timjan med, om man har torkat så kör på det istället. Det funkar det med. Kolla nu bara på de här fina färgerna, visst blir man glad. Hur som helst så ger vi detta bara någon minut innan det är dags för oss att köra i grädden. En nypa salt och rikligt med en svartpeppar. Sen tänker man att vi bara ska låta detta få putta nu, cirka 3-4 minuter. Sen kommer vi köra i pastan som nu har en minut tills de är klara och såklart lite av pastavattnet. Sen så ger vi detta bara ett sista uppkok och kokar klart pastan i såsen. Sen var det klart, enkelt eller hur? Inte nödvändigtvis det mest fancy-pansigaste pastarätten där ute, men det är precis, ja men, så här lagom och trevligt och ja men god. Och receptet hittar du som alltid i beskrivningen. Du kan tweaka det här hur du vill egentligen och ha i vad du känner för. Men glöm inte att prenumerera och likea på den här videon och följ mig gärna på Instagram som sagt. Du, ha det bäst och ha det fint och ja, det var allt. Ciao!